Andreas Alm, 2-2 här i premiären bortom mot Elfsborg. Gratulera till en poäng eller två tappade, för vi leder ju faktiskt matchen två gånger. Ja, det får ju du välja eftersom det är du som ska gratulera. Men för min del så är det väl blandade känslor som alltid när man är i en match där det är fyra mål och man delar på poängen, så är det alltid någon som är i ledningen. Den här gången så var vi i ledningen ett par gånger. Den ena gången väldigt kort tid och den andra gången lite längre tid. Så att, det är klart att det är blandade känslor. Du valde med att spela både Helge Danielsson och Moro som kanske anses lite mer defensiva. Och den här eviga diskussionen om balanserat mittfält, hur resonerar det här? Quaison till exempel startade på bänken då? Ja, nu är ju Helge, han har ju en assist idag. Så att jag vet inte vad man räknar som offensivt och defensivt. Nej, jag förstår frågan, men ja, man väljer de som är det bästa för dagen och för att vinna matchen. Sen är det alltid, jag kan egenskaperna rätt väl på de här spelarna nu, så vet vad de behöver. Men Robin spelade här i fjol och var bästa in i mittfältare då mot Svensson och Hiljemark bland annat. Så att, ja, det är den dagen som, och nu kommer han in idag, så att det är den dagen man spelar som vanligt sker. Elfsborg brukar ju producera väldigt mycket och de hade mer boll och även mer avslut än AIK. Men överlag tycker att ni håller matchplanen. Ja, jag sa det till någon som frågade, höll ni matchplanen? Men jag är inte så förtjust i att ha en matchplan som man ska hålla i så hårt så knogarna vitnar. Det blir inget bra, utan vi får ändra under första halvlek. Vi får i pauser inte alls det snack som vi hade innan, eftersom man kan inte trycka så mycket innan. Vi vet vad vi möter, vi vet vad vi vill ha. Men sen ändras förutsättningarna. Så att de hade ganska få målchanser rena. Ivan gör någon, jag vet inte om de hade gått in där, men han gör någon räddning och sen har de något skott utanför och så. Men vi har ju en i första som är ribban ner. De har en som de slår utanför som jag tror är frispark på Ivan först. Så att det är ganska jämnt med målchanser i den här matchen. Jag har håsat väldigt mycket för både Henok och Nabil under den här försäsongen. Jag tycker båda ser väldigt bra ut och idag så är det de som levererar också. Hur tycker du själv om du skulle recensera deras insats? Ja, då är väl du varit rätt ute då. Utifrån. Men det är ju spelare som Henok, om vi börjar med Nabil, så han har gjort mål i fjol. Han gjorde mål nu i genrepet och han gör mål idag igen. Så att det är klart att det är i grunden en poängspelare. Sen hade han lite tufft i första halvlek utifrån att vi alltid blir felvända på honom. Han ska ju ha näsa mot mål och hitta farten. Hitta det ett par gånger, men behöver få honom ännu mer så. Pratar vi om Hen också, skulle jag vilja säga att jag är imponerad över det sättet som han är en hemvändare på. Jag vet att han var med höstas, men då såg vi alla att han hade en... Han hade problem med ryggen, han hade några lite för mycket vikt på sig för att liksom vara rapp. Han har jobbat stenhårt med sig själv. Han kommer till den klubben som han älskar. Och det är alltid, det är inte lätt att komma från, nu har han spelat i Spanien och Italien och på extremt hög nivå. Att bara komma hem och då leverera, att vara en del i laget, att rycka med sig andra, att låta andra växa runt omkring en samtidigt som man jobbar med att komma in i det också för allsvenskan. Men allsvenskan är väldigt speciell och dessutom är det här AIK. Det här AIK, då krävs det mycket av en hemvändare och jag tycker han gör det strålande. Har en tuff första halvlek, går inte perfekt, men visar andra halvlek med mer kvalitet vid målen och även vid andra tillfällen att han är riktigt bra. Om vi summerar den här premiärdagen då, den här klassiska klyschfrågan då, fick du de svar du ville ha? Kan du dra några sådana eller lämna några sådana indikationer då? Vi behöver ju, som jag sa innan, vi behöver någonting rakt upp i ansiktet, det vill säga en tävlingsmatch i allsvenskan för att liksom utvecklas. Det här gjorde oss bättre, så är det bara. Vi har nya saker att ta hänsyn till, vi har gjort en prestation som vi vet vad som krävs och vi behöver justera. Det är klart att i en 2-2 match så finns det alltid saker som man är nöjd med och saker som man är mindre nöjd med. Så att, ja, det är... Det är häftigt att det är igång. Så. Det ge oss saker att ge oss motstånd så utvecklas vi.